precis. Vi ska skapa konst, tänkte vi. Vi har en gammal IKEA-tavla här som vi tänkte skulle få nytt liv. Vad tror du om det? Vi ska spraya vit färg och sen ska vi kasta massa färg på det. Precis, vi ska bara gå banana! Banana! Var ska vi kasta färg så den kommer på golvet? Ja, men här, vi kan inte vara här inne, vi får gå ute såklart när vi gör det. På gräsmattan, tänker jag. Men alltså, den här IKEA-tavlan ska få nytt liv! Önskar oss lycka till! Är du en konstnär? Den är så hög. Var den så hög? Va? Hej! Nej mamma, du vinner! Men vi skapar ju konst. Det är ju konst, eller hur? Ska jag göra? Kör vi eller? Nu har vi sprayat lite utav den vita vi hade. Det gör liksom ingenting att det inte är helt täckt, tänker jag. Utan vi ska använda lite andra färger också. Men nu ska vi göra ett coolt mönster av lite maskeringstejp, tänkte vi. Är den trög eller? Är du glad? Yes. Tar den slut? Yeah. Är det sant? Då blir det bara en liten stump någonstans. Tänker du nu att du ska bestämma vilken färg som ska vara vilken, eller? Varför slår du mig? En gul bil där borta. Är det sant? Ja. På silver tar vi i. Ja, okej. Hej! Nej, det gör inget. Den är torkad. Det räcker bara att du gör en liten bokstav. Ska den vara svart, eller? Ja, svart. Ja, svart. Silver. Nej! Men... Hon hjälper till. Hon skapar också konst. Hon är också en liten konstnär. En minikonstnär. En minikonstnär. Och jag är stora konstnär och du är bauta. Jag är bauta. Och här... Här ska vara en IKEA. Nu ska vi skaka denna. Och du ska börja med vilken färg då? Svart börjar vi med. Länge. Typ en timme kan du stå där och skaka. Va? Och med grannens gräsklippare också. Hej. Jag börjar med svart. Oh my god, det gör inget. Skit i det, kör. Du får.
Han borde nog egentligen ha en mask på sig, men vi har ingen mask. Ja, du, jag tar på din halsduk, jag gör så här. Du ser ut som en riktig gangster. Nu ska vi spraya den gula med. Ja. Börja där uppe då. Där skulle vara gul. Åh oh, nej! Det gör inget, det kommer bli skitcoolt. Kör! Ska vi testa att ta bort tejpen då? Mm. Nej, denna funkar inte. Nej, du får ta bort den här först tror jag. Den här först. Så här ser tavlan ut just nu. Jag tycker fan den är skitcool. Men vi ska göra så att det rinner lite mer gul färg, ja, tänkte vi. Och så kanske någon annan. Ja, precis. Det blir nog asbra. Då börjar jag med gul eller fast. Då är vi färdiga med vårt konstverk. Vi tänker att vi ska sätta upp den på väggen så får ni se hur den ser ut. Vad tror du om det? Bra. Med mina fingrar. Ja, mina fingrar blir också lite smutsiga. Man behöver nog lite mer skyddsutrustning än vad vi hade. Eller hur? Kolla vad bra den blir. Men du får se när den hänger på väggen. Är vi färdiga med tavlan nu eller? Ja. Vart har vi hängt den? Kolla in mästerverket. Oh my god. Jag tycker den här blev lite konstig. Gjorde någonting där. Jag tycker inte det gör någonting. Den är supercool. Vi har hängt den i utrummet här. Jag vet inte om det syns här, men den får hänga där så länge tills vi hittar en bättre plats, eller hur? Men kolla vad bra det kan bli av en gammal IKEA-tavla och lite sprayfärg. Kan ni titta? Jag ska tumma upp eller kommentera. Idag har vi varit konstnärer! Ja! Och det var så kul. Jag har inte varit med. Nej, du har inte varit med, men du är med nu. Ja. Hej då! Hej då! Vi ses i nästa video!